vad ska man säga? Det är inte lätt att prata om sig själv. Men det är väl det som är att man tänker på andra. Det är väl därför man har hamnat i den här situationen. Blivit lite för tjock. Inte lite heller för den delen. Men det är väl som det är. Det är dags att ta tag i det hela. Känner att det här är väl en chans att kunna få lite ändring på det hela. Så att det hoppas jag verkligen på. Man vill ju alltid vinna. Det är en stor sporre kan man säga. Om inte annat så går man i alla fall ner lite i vikt. Och det är väl en vinst i sig, bara det. Så att det. Och som sagt, det här med att jag har varit gymägare i 10 år och att det har blivit total katastrof av det. Det är väl inte så roligt, men det är väl som det är. Så nu tänkte jag att jag börjar på nytt. Vi sålde gymmet här för förra året. Och nu har jag väl varit mer eller mindre och tagit rätt på mig själv, förhoppningsvis. Så att barnen är stora och allting är okej, så det är dags för ett nytt läge. Så jag hoppas på att få vara med och så att vi kan träffa nya människor och se lite nya vägar.